Det finns två former av visdom. Den ena är den analytiska visdomen, då funderar man på ett problem. Minuter, timmar, dagar, veckor, sen fattar man ett beslut och agerar. Men den intuitiva visdomen, den är som en liten röst, eller snarare som en känsla som vi kan ana inom oss själva. Men problemet är att vi ständigt blir fullständigt bombarderade av sinnesintryck och information. Och det är ett brus i huvudet på oss och vi hör inte den här rösten. Och därför måste vi genom meditation eller mindfulness stilla den här rösten. Stilla det här bruset om vi ska höra den här visdomens intuitiva stämma. Och den är ett oerhört pricksäkert verktyg. Ibland har den fel, men titta på den här undersökningen. Man lät tre grupper av elever betygsätta sina lärare. En grupp fick betygsätta lärarna efter en termins studier. Nästa grupp fick betygsätta samma lärare, men bara efter att ha tittat på ett videoband 30 sekunder när de föreläste. Och den tredje gruppen fick betygsätta samma lärare efter att ha tittat på ett videoband där de föreläste i 2 sekunder utan ljud. Och vad blev skillnaden mellan de här tre grupperna? Svaret är att det blev ingen skillnad alls. 2 sekunder räckte för att man skulle veta om man hade en bra lärare, en halvdålig lärare eller en usel lärare framför sig. Så pricksäkert är vår intuition om vi bara använder den.